Och välkomna till Sundhult. I Sverige så har vi ganska lite problem med salmonella. Och det beror säkert på att vi är väldigt duktiga på att göra kontroller. Och jag tänkte att det kunde vara lite intressant att se hur en sådan kontroll kan gå till när det gäller ägg. Man tar och beställer hem de här testerna. Det kan man göra i förväg. Så vi brukar beställa några stycken åt gången. Så får man hem dem i en låda så här med allt material. Etiketter som man ska försluta lådorna med. Blanketter som du ska fylla i när du gör provet. Här är instruktion på hur du ska göra. Med vilket material, det står när du ska göra. Och här står ju till exempel om du ska ha slakt så ska det ske 10-14 dagar före slakten. Men i det här fallet så är det ju värphöns då. De här salmonellaproverna gör man då med så kallat sockprov. Och då är det tuber som du trär på din sko. Och för att det då ska fastna så mycket material som möjligt som de har att provta med. Så tar du och fuktar de här sockorna innan. Och så finns det ett par handskar så du inte behöver skita ner dig. Du har en plastpåse som du ska lägga sockprovet i när det är skitigt. Och sen så är det en plastpåse som man lägger den här i efteråt då. Den här påsen då ska bara rullas ihop. Och sen så den yttre plastpåsen så sätter man den med en klämma. Det vi gör här först nu då, det är att fylla den här påsen med vatten. Se till så att sockorna är ordentligt blöta. Och det här gör vi då för att det ska fästa material. Det är ju avföringen som man ska kontrollera. Och då vill man ju ha från alla djur i flocken. Och då vill vi gå runt och se att det fångar upp överallt där djuren kan vara. På sockan så är det en blå rand. Och det är för att du ska kunna hålla koll på att du snurrar runt sockan. För hela sockan ska vara använd. Sen när sockarna är på så tar man och går i stallet. Systematiskt så att du vet att du täcker hela ytan. Du delar upp stallet i två delar. Och sen går du över en fjärdedel av det. Och sen vrider du sockan. Och så går du över en fjärdedel till. Och så vrider du sockan och så vidare. Och sen när du har gjort halva stallet så byter du och tar nästa socka. Har du fler än 200 höns. Eller 200 uppåt. Så ska du göra detta minst var 15:e vecka. Så vi gjorde ju detta senast då vid årsskiftet. Sen är det dessutom så att en gång per år så måste det göras av en veterinär. Så förra gången så hade vi Låne här. Bra är ju om du ser lite skit så kan man ju försöka trampa på det så att det verkligen blir ett rättvist prov. För man vill ju verkligen inte sälja några ägg med salmonella. Så det här är ju någonting som är bra för både, ja, för alla att vi har de här kontrollerna i Sverige. Sen är det ju så att de är ju inte gratis. Det finns ju en anledning till att det blir lite dyrare att ha färre höns. Det kostar ju alltså, jag tror det kostar 600-700 kronor att göra en sån här kontroll. Och det är klart, det kostar samma sak om du har 40 000 hönor i ett stall. Eller om du har 300 som vi har nu. Slår du ut kostnaden per ägg så blir det ju högre. Men då vi hoppas ju att det är många som tycker som vi. Att höns inte behöver vara en industri utan att vi kan ha många små äggproducenter. Att det kan vara värt att betala lite extra. Eftersom hönsen ju skiter mest på natten så är det lite extra viktigt att gå här där vi har sittpinnarna. Då täcker man ju verkligen alla hönsen. Nu håller jag koll på det här strecket som jag hade mitt på. Nu vrider jag den så jag får den mitt på sidan istället. En aspekt på det här med stora och små besättningar. Det är ju det att skulle det komma in en smitta, vilken smitta det nu än är, i en besättning.
så är det i en jättebesättning. Om det är en besättning på 40 000 höns eller 10 000 höns eller kanske 1 miljon höns som det kan till och med vara på vissa ställen. Då blir det ju extremt många fåglar som du behöver avliva. Skulle det komma in smitta i en liten besättning så är det är ju väldigt tråkigt. Men det drabbar ju inte så fruktansvärt många. Då får vi en matproduktion som inte är lika känslig som om vi bara har jättestora producenter. Förra året så blev det ju brist på ägg till påsk för att det kom in fågelinfluensa i bara ett par stycken jätteanläggningar. Har vi det utspritt på många små producenter så blir det ju inte alls lika känsligt. Då ska man ju försöka nu att få med så mycket material som möjligt. Man ska se till så att man inte skakar av utan snarare kan man dra av sockan så att man får lite extra material för dem att jobba med. Och nu så tar vi och bara rullar ihop påsen så här. Den här påsen lägger vi då i den stora påsen. Som vi sen har en liten klips. Så har du här då. Vi har slängt skyddshandskarna. Vi har lagt ner stormakepåsen i den större och förslutit med klämman. Och så lägger vi det i den här som är färdigfrankerad. Och sen ska man ju då se till att följesedeln är med. Och den ska vi då lägga i en plastficka. Sen är det ju väldigt viktigt att den kommer med posten samma dag. Och för vår del så handlar det om att vi måste köra ner den till Ullared före klockan 13. Och då är det ju så att har man skickat in prov tidigare, att man är återkommande kund, då får man förtryckta sådana här blanketter. Så att jag behöver inte fylla i namn och adress och så då. Utan det jag ska fylla i är provtagare och datum och hur gamla djuren är. Och man har olika hus, avdelningar. Och sen att det är värphöns det gäller. Och hur många djur. Och hur mycket vad man skickar in då. Och då en gång om året så är det ju då alltså en veterinär. Och då är det ju veterinären skriver ju under. Och så ska man även ange klockslag. Och det är ju att de ska kunna ha koll på att det inte har gått för lång tid när de gör testet. Allting klart. Sådär. Klart för posten. Sen brukar det bara ta ett par dagar så har man resultatet. Nu lägger vi undan de här grejerna så vi har det till nästa gång. Det är väldigt skönt att ha ett antal hemma. Man vet så att när det väl är dags så behöver man inte fundera på att beställa hem material då. Så där, då har analysrapporten kommit från Eurofins. Och här kan man se att salmonella är ej påvisad. Härligt. Och med det så säger vi hej hej från Sundhult.